Tried so hard, yet not so far. Jag ska byta till... Uh-oh. Jag ska byta till Reinfart, alltså. Vänta tills den här... Nej! Oh my god, I died in the most bullshit way ever. Tjigeri tjenare noobs och välkomna tillbaka till Sveriges bästa Overwatch-kanal. Och det är dags för Competitive Open Queue. Jag tror att det här blir typ min femte match eller någonting. Sen jag började spela här. Alltså, vad ska jag spela? Vad ska jag spela då? Det får ni veta alldeles strax. Åh, jävlar! Åh! Ja, jag var ju sugen på att spela DPS på den här alltså, men nu är det bara det är en healer och massa DPS Ja. Alltså jag är lite sugen, kanske ska jag dra en Roadhog. Det gick ju hyfsat bra förra gången och nu har vi ju hunnit bli lite bättre på Overwatch igen alltså, så lol, goodbye, have a good time. Huge. Kolla den där hooken. Det var pure luck, alltså. Ja, nu kör vi. Oj då. Jäklar vad de skjuter. Ja, de har Bastion också. Okej. Jag fattar. Jag är med. Okej, det är ju verkligen Roadhog playmaker här, alltså. Big, big, big. Sorry, hello. Har jag 100% hook accuracy i 75? Sorry, en log. Oh my god, why am I speaking? Varför pratar jag? Vilket språk jag pratar nu? Jag ska prata svenska med mig själv. Och engelska med de här bajsfjockarna. Wow. Oj då. Sorry, and Anna here. Alltså, är det här det alltså, bästa roadhoggandet som ni har sett på väldigt länge? Det känns det som i alla fall. Tjena Bastion, läget? Så bra. Amprum svarade mig, fast ni hörde inte. Fuck, I might be dead here. Ändå snygg hook. Det är ändå värt alltså. Nice pick, Anna. Så hookguden 71%. Det här kan vi verkligen ta och vinna om på något vänster. De har alltså en Bastion utan sköld. Så det är en sköldion. Återigen kommer jag att tänka på Pokémon och tänka att jag ska nog fasiken. Ska man inte ta och börja spela igen? Det är så kul. Pokémon! Nej, nu kommer jag börja sjunga låten också och få alla er som tittar att få den på hjärnan. Jag ber hemskt mycket om ursäkt. Pokémon måste fånga flyr! Tillsammans blir vi ett lag. Okej. Okay. De har faktiskt shield nu. Uh-oh. Oh shit alltså. Ta det lugnt. Killa. Okej, okay, jag fortsätter pusha Pleblooden tänker jag. Oj, de ultade Baptist. Playing Pilgrims. Yeah, I was trying to jump off with one, but... Fine. Försökte bara ta med han med sig han i fallet, alltså. Fallet. Den ringdropp bara faller ner. Och jag vet inget annat än att vi... Fuck. Någonting. Ja, let's go inside, come here. Are you trying to like C9 them or something? Huge. Whoa. Pog, I'm gonna go body block them here. Go. Go for it. Hub. There's McCree behind. They swapped to Ryan. Okay. Uh-oh. Nay!
Okej, okay, we got it. Oj då. Alltså, min favorit Pokémon. Det är svårt alltså. Okej, okay, ni får välja en Pokémon som ni får ha. Alltså, som typ start Pokémon då, eller vad man ska säga. Alltså, vilken som helst. Alltså, Pikachu är kul för han har personlighet. Men alltså, Charmander är ju fett cool. För han är ju en drake och kan spruta eld liksom. Bättre än så kan det liksom inte bli, tänker jag. They're in the little corner here. Jag tror att Saurian är där också, va? Oj, nej, nu missade jag en hook. Oj då, det är inte bra. No way, best channel low. Back hug. C9? Keep fighting if you can. I can't. No, I'm sorry. I got it all there though. Det hade varit så coolt om det blev C9 alltså. Det finns en jättebra YouTube-video som heter typ What does C9 mean? Eller någonting, om man undrar det. Om varför folk ropar C9, C9, C9 så ofta, alltså. Get that thing moving. Life. Vet du vad säger han? Shadows. Oh my god, vad dåligt. Jag missade en solklar hook alltså. Oh, come on. Ja, så får picks där är ju kanske inte det lättaste. Nu gjorde han noob hook där, men jag tänkte att den kanske går sönder. How can you switch or Sombra? Sure. Is something like Junkrat? Let's try this push now. And then you're good hug, but it's not working. Yeah, I know. It's so close to working now. Yeah. Which is crazy. Alltså single tanken här. Oh. All right. Jag tänker kanske en Sigma kan vara bra här alltså. Vi har ju fått den långt, men vi behöver ju den där sista lilla liksom schwanken. Just det, guldbollar. Det låter som en godis. Alltså, jag vet bästa. Oh, nice Anna. Send is one. Mayomi. Oh, dude. Mei's midlife. Yeah, she's low. Nice. Vi fick den! Oh, nice tracer. Sämsta tracern i världen. Lämnade pointen och ser ni det. Calm down. My barrier is already gone. Alltså, de har gjort Reinhardtens sköld. Fuck. Också. Whoa, did I walk into you? Oops. I did. Alltså, nu blev det plötsligt. Can I hold it? Okay, I think we need a second tank. Yes. Damn. Det här kommer inte funka, de har för mycket damage. På oss sådär snabbt liksom. Men de har också bara en tank. Så att det är frågan om jag bara ska byta till. Vi har en Apis. Vi fick en Apis. Apis bastion. Det kommer bli bra där alltså. Hur gör man nya voice commands här? Alltså, jag måste också lägga till Genji up top here, watch out. I'm missing too much. Alltså dock. Come down, please. Yep, coming. I'm on my way. Alltså, mina stenar, förutom några liksom kanske inte jättebra stenar, så har ju många varit rätt så bra ändå. Alltså.
Ash, men Nano Blade är ju alldeles för powerful mot vårt lilla lag. Okay, let's take a chill. We're gonna start winning here. I can swap after ult. Hi though. Jäklar vad mycket HP, eller hur mycket shield jag fick. Han är gonna die. We can get the Sigma or the what's her name? My name? What's her face? Get her in the sky. Echo. Echo, yeah, thank Echo. You. Echo. Echo. Echo, Echo, Echo. Vänta. Echo, Echo. Ecologist. Oh shit. Good luck, please. Genji is on the right here. Let's show. Watch out. Poof. Whoa. Nice. Kolla här nu, nu pushar vi ju på alltså. Och nice, det är också ett Overwatch-språk. Typ. Whoa. Det gäller att komma ihåg alla glosor alltså. Och rip glosor ändå. Kör man det i skolan ännu, undrar jag. Det var så kul. Det är enda gången som min typ mina föräldrar faktiskt fick typ hjälpa mig med läxan. Det var... Annars var jag alltid renegade som inte sa att jag hade något prov och sånt där. För att jag tyckte att jag hade koll på den själv liksom. Så, men det glosor, alltså när man har så engelska glosor och sånt så lärde man sig lite. Bara, aha, det är så det betyder. Ja, ja, ja. Huge. Watch out for Lucio now, he's gonna be able to boop. Han så shit, alltså att han fick mig i luften, det var faktiskt ganska så snyggt av han. Nu Blake Genji. Nice, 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 nice. Kolla, alltså bästa laget. Ja. Han slår i hålet. Fantastiskt. Jag trodde ni jag skulle säga något annat, men det gjorde jag inte. He's giving everyone. Nej. Oh, I tried. Tried so hard, yet not so far. Jag ska byta till... Uh-oh. Jag ska byta till Ryan Fart, alltså. Told you guys. Vänta tills den här... Nej! Oh my god, I died in the most bullshit way ever. Så den spawnpointen försvann ju och då började jag ta skada och jag tänkte där, men jag är ju smart här, jag är ju 200 IQ Taban som kan. Oj då. Nice. Huge pick. There. Yeah. Okay. Big, big, big. Get the Hans. Where's the Anna? Här är hon nu. Hon kommer ju undan. Åh, oh, she came away. Nej, hon kommer... She escaped dead. Åh, oh, bra Shatter, eller Firestrike. Kolla, den här också. Nej, vad? Du gjorde ingen skada. I need to charge my shield, go back. Nej, vad nära att träffa han så nästan där alltså. Där är nu har jag så här roligt med Overwatch som jag har i Open Queue. Det har jag inte haft på sjukt länge. Vice. Hör då. Not good. Two people on the street. Get him, Sombra. Watch out for the Hanzo. What? Jag blev fångatagen alltså. Okej. Okay. Känns rimligt.
I have Shatter. Shatter. Get them to overtime. Easy. Easy peasy. Well, we only we don't have over a minute, so it's gonna. We need to actually stop them. We can't just count on overtime. Okay, my shield is almost gone. I'm falling back. Oh my bad. Oh. Oh whoa. Big, big, big. I'm waiting for heal. Watch out. Good shot. Nice there. Alright, there's kind of staggered. Hanzo is up here with me. Vi kan faktiskt ta vinnaren här nu på första försöket liksom, utan att försvara och sånt igen, för vi har inte tillräckligt. I'm falling back, charging my shield here. Come back, Engie, come back. Gotta be grouped here. Okej, okay, vi har nästan nano, det är jättebra. Currently being... Yes! Alltså det går så bra i OPQ, det är helt sjukt alltså. Och ni får vara med på resan. Vi, det kommer komma mer OPQ. Det här är mycket roligare än varför? De har ju förstört. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul och att ni funderar på vilken favorit eller vilken start Pokémon ni hade haft alltså. Alltså någon gång kanske det är bara dags att göra Pokémon-videos igen alltså. Det där var verkligen mitt fel. Men vi lyckades ändå vinna, så det är ju det viktiga, tänker jag. Tusen tack att ni kollade, och vi syns i nästa video.